en vanlig dag. Det kan vara att jag sätter mig vid datorn, gör någonting, kanske jag programmerar. Eller spelar lite, pratar med kompisar. Tar en promenad. Ja, det är inte jättemycket som händer just nu. Men snart kommer det ju bli saker dåligt. Tänk på det här att du bara ska spela för kompisar. Ja, det är liksom... Det är dina goda vänner som sitter där. Man får tänka det och sen inte tänka så mycket på att det är grejer runt om. Spännande. Ja. Jag heter Ellie Lilja. Jag är 25 år gammal och bor i Linköping. Jag är utbildad som programmerare och jobbat lite grann med spel eller apputveckling och vart omkring. Du ska inte slå gitarren. Du ska inte slå gitarren i dörren, nej. Absolut inte. Nej. Inte snubbla. Jag gillar att programmera just samma sak som musik, att det blir någon slags utlopp. Det är kreativt. När man har löst ett problem så känner man liksom yes. Det blir någon slags feedback då. Ja, men det här har jag gjort. Ska jag titta på det här sen och bara, ja, det där blev rätt schysst. Hur länge skulle du säga att du har drömt om det här eller tänkt på det här? 9 år. Ja. Exakt nu. Sen 2011 på gymnasiet. Jag har inte sökt för att jag har varit osäker på min förmåga. Lycka till nu. Ja, om det skulle passa, om jag skulle funka. Och lite rädsla har det varit. Hallå. Hej. Så, slog jag inte gitarren nu? Nej, du vet vad, det är många som gör det. Var skickligt. Där undvek du den första enkla. Navigera lite. Så. Ja, snyggt. Fan vad du glider in med ett skönt lugn här då. Ja, jag försökte hålla mig lugn hela dagen och inte druckit så mycket kaffe. Och nej. Så. Bra. Vad ser du dig själv som för typ av artist? Ja, lite så här one man band. Jag använder mycket av båda händerna och lite trummor på gitarr. Och så. Mm-hmm. Mm. Vilken låt har du valt? Firestone med Kygo. Ja. Mm. Varsågod. Tack så jättemycket. Mm. I'm a flame, short of fire. I'm the dark in need of light. Oh. When we touch, you inspire. Feel the change in me tonight. So take me up, take me higher. There's a war not far from here. Hearts are like firestones, and when they strike, we feel the love. Sparks will fly, they ignite our bones, and when they strike, we light up the world. Firestone. Oh, oj, oj, oj. Damn, Ellie. Jag vet inte om jag kände att jag var på en audition. Jag trodde att jag var på en konsert. Otroligt bra. Och jag kände så otroligt mycket passion som jag inte kan förklara. Ja, jag känner att det hade kunnat vara du som hade lagt toplinen på originalversionen av den här låten. Oh. Så bra var det. Tack så jättemycket. Verkligen. Glad. Och den här outputen i sången, det tycker jag är, så här, det är få som har den styrkan. Men det är känslan, det är röstkvaliteten, det är lugnet som jag tycker är ett balllugn. Man bara undrar var det har varit. Det är det. Man undrar varför inte man har kommit hit och sökt för. För det där är ingenting som kom nu. Det är helt sjukt. Ska vi rösta? Ja. Vad tycker jag? Ja, vad tycker du? Oj, vad spännande. Åh, vad spännande det ska bli. Det är väl det. Alla fyra. Ja. 1, 2, 3. Ja! Jag fick en fråga av en tidning häromdagen. Kan du säga ett moment som var ett av de bästa? Nu måste jag ringa tillbaka och ändra det. Det här var ett av de absolut bästa momenten jag Ellie Lilja. Jag tycker att den här dagen har gett oss väldigt höga förhoppningar inför det här året. Det känns som att det är en riktig raketstart.